oh boy, har vi någonting kul att se fram emot idag? Vi är nu i en snapshot som heter 20W45A, vilket är början på den nya uppdateringen till Minecraft med grottorna och allt det här nya som kommer komma. Nu har de inte uppgraderat grottorna än i den här snapshoten, men vi har massa coola föremål att kika på. Och jag vet inte riktigt vad det är jag tittar på. Många gör säkert det här mycket bättre än vad jag gör. Jag såg det här, det släpptes precis nu för typ någon halvtimme sedan jag spelade in det. Jag spelade in det på kvällen. Och jag tänkte att jag vill lägga upp det så snart jag kan, för det här är coolt. Jag har hittat ett rum nere i en grotta fyllt med ett nytt block som kallas för amethyst. Amethyst då, amethyst var det. Så när man går på de här så låter det jättefint. Jag ska höja här. Har jag sänkt ner blockljuden kanske? Nej, det var allt högt. Men det låter fint i alla fall. Och det ska vara samma sak när man skjuter på de här. Eller typ placerar dem. Och även tar bort dem. Så det är coolt. Sen när jag sätter dit dem så låter det lite random sådär. Sen finns det de här som heter Amethyst Bud. Jag vet inte vad de gör, ingenting. De är bara där. Jag har ingen aning vad man gör med de här, men de låter coolt. Kan vi göra något coolt av dem? Kan vi göra så? Nej, det kan vi inte göra. Hur ser det ut då om man går in i, oj, inte Spectator, utan i Creative? Så söker vi på Amethyst. Okej, då finns det cluster i olika storlekar. Vi har budding amethyst och sen har vi amethyst shard. Och jag vet inte hur man får dem här riktigt. Vi har även ett nytt block här som kallas för tuff. Och jag måste kika upp vad det är för någonting. Jag tror att för tillfället eller för alltid så är det bara ett nytt block att bygga med. Och det verkar som att det yttersta lagret av det som är amethysten då är en sån här. Nu vet jag det som sagt inte hur man får en shard. Men kan det vara så att man smälter den här kanske? Ska vi testa det? Give for furnace. Och så give coal. Coal 64 blir skitbra. Nej, men där kunde man inte smälta. Okej. Okay. Då vet jag inte riktigt vad man gör med de blocken då. Men vi har massa annat att se fram emot. Massa nya typer av block. Det här är liksom den första snapshoten på uppdateringen. Så de har liksom inte hunnit göra så mycket mer än att lägga in de här grejerna. Det jag har i mitt inventory ser ni också en påse. Som ni kanske undrar vad det är för någonting. Det är en ny grej som kallas för bundle. Och det är om man vill lägga in grejer i en påse så går det. Nu finns det ju moddat Minecraft med påsar som man kan öppna upp och lägga i allt möjligt i. I en påse här som heter bundle, då kan man lägga in en stack totalt. Och med det menas då typ 8 stycken enderpearls i en halv stack. Och 32 dirt i en halv stack. Så tar jag den här och högklickar på påsen. Då ser jag att den är halvfull. Tar jag den och lägger i påsen, då blir den full. Så nu kan jag liksom kasta ut den här. Jag kan ge den till någon kompis. Ifall jag vill lägga in grejer. Så istället för att man typ slänger ut 8 enderpearls eller sådär. Så kan jag liksom slänga ut en hel påse. Så här får du en present av mig kan man säga. Och då kan kompisen då högklicka med den här och få upp grejerna lätt i sitt inventory. Som en liten överraskning. Som en liten julklapp helt enkelt. Innan jul. Det här klustret ser ut att vara... Ah, titta. Haha, där fick jag den. Vad kan vi göra med den då? Där kan vi göra det nya glaset, ja. För jag såg att det fanns nytt glas i det här. Och vi kan göra vackert. Vaxad koppar, för koppar finns tydligen i Minecraft nu. Coolt. Och 4 sådana ger en block av amethyst. Okej, okay, så det här är ett riktigt konstigt block. Jättemärkligt. Men som ni ser här så är det liksom inte uppgraderat än i själva grottorna. Det är precis som det brukar vara. Men lite överallt så döljer sig såna här. Tyst. Så där är det just där amethyst grottor. Och där kan man hitta amethyst då. Vi tar oss upp till ytan. För att nu ska vi ta och titta på andra fina grejerna som Mojang har lagt in åt oss. Här var något coolt också. Här vet jag inte vad det var. Aha! Då ser man de här på ytan. Så kan man börja gräva ner här till ett amethystlager. Det här kommer säkert vara någon nytta i sig på. Det kan ju inte bara vara ett block som låter roligt. Men vi får se. Jag ska ta och... ta fram min lista på grejer. Och så ska vi få regnet att sluta också.
Då är jag i creative mode och vi tar en titt på vad som är nytt. Det brukar vara typ längst ner, alla nya grejer. Så vi scrollar ner här. Och så tittar vi vad vi ser som är nytt. Här börjar vi komma fram till ljusen, okej. Okay. Vi tar fram dem, candle. Så då finns de då tydligen i alla färger. Här är ett grundljus. Och de här ser ut så. Tänder man de här med flintens stil eller är det så coolt? Oj, trycker jag på den. Det gjorde man! Nice! Ska vi testa hur bra de lyser då? Timeset. Night. Timeset. Midnight. Så. Lyste inte så jättemycket. Lite runt där kan man säga att det lyser. Så om vi tar till exempel om vi gör ett rum av ekplanker. Och så stänger vi in oss i den här. Pretty dark, eh? Men sätter vi lite ljus. Och tänder upp det. Då blir det lite ljusare. Ja, det här var typ som att ha en redstone-fackla typ. En vanlig fackla lyser upp så här mycket. Men ett ljus kan ju göra det hela jättemycket mysigare. Då blir det, om man gör så här, då blir det jättemycket ljusare då. Alltså vad det skriker zombien utanför. Skriker det göra på mig. Det kan ju bli ganska creepy stämning det här. Och de släcks ut efter ett tag va? Är det så? Kan du vara tyst? Ska jag elda upp det eller? Ja. Skulle du skrika då? Men nej, de verkar inte släckas ut någonting. I alla fall inte här. Men de kanske gör det efter ett tid. Jag vet inte, det skulle vara coolt ifall det var så. Så man fick tända upp dem ibland när man gick in. Som sagt, det är candle i olika färger. Och det är väl ingen större skillnad på ljuset, eller? Det skulle vara coolt ifall det var blått ljus till exempel. Om man hade blå candle. Nu vill jag bara stänga in här. Så, okej. Vi tar bort alla ljus här. Så tänder vi upp den här. Okej, det var inte blått ljus. Men rätt coolt ändå. Ljus har ju liksom inte funnits i Minecraft. Så det, jag tycker om alla sådana nya grejer. De ser ut som de här sjögurkorna. Tror jag. Pickle. Nej, de var tjockare. Nästan, jag hade nästan rätt. Tar vi en titt på den här koppan då. Som jag blev väldigt confused över. Det här är ju själva åren. Så här kommer den se ut när man hittar den nere i grottorna. Så lite grönt och lite orange då. Och koppan vet jag inte vad man ska ha till än så länge. Jag har inte följt den där uppdateringen så jättebra. Men hittills har de fått lagt in block i alla fall. Så vi har vanliga kopparblock. Sen har vi lightly weathered kopparblock. För jag tror att med tiden så blir de här andra färger. Om det liksom det är mycket syre som kommer in till de här blocken. Så om man ställer ut den här till exempel. Så kommer den gradvis att förvandlas till den. Och så kommer den förvandlas till den och sen den då. Så de här liknar väl lite grann de här som man hittar in under vattnet. De här där fiskarna bor. Tyckte jag lite prismarine, va? Eller? Det är typ den. Ja, fan. Kolla. Nästa rätt. Men just de här skruvarna här gör ju att det blir metalllikt i alla fall. Jag vet inte om de har gjort så med järnblocket också. Nej, järnblocket ser fortfarande ut sådär. Vilket är väldigt, väldigt märkligt. Att det är så skillnad på dem. Tydligen finns den här koppan också då i olika typ cut copper. Okej, okay. Jag gissar på att man sätter ihop 4 stycken sådana kopparblock. Kan det vara så enkelt? Nu har jag ingen crafting table här. Så om vi lägger ihop 4 sådana. Alltså jag är så smart! Kolla, cut copper! Ja, det är ett fint block faktiskt. Koppar och så har vi då... Ja, den som är vaxad. Det låter jättekonstigt att den är vaxad. Aha, vänta nu. Har man... Wax. Lägger man ihop det med honung? Så man vaxar kanske? Jag vet inte. Men är det någon skillnad på de här då? Nej. Varför ska man ha dem vaxade för? Glider man på dem? Det är roliga ljud också. Jag vet inte om det är nya ljud på den här också. Tuffstenen. Kanske. Alltså alla nya grejer gör mig väldigt confused. Men
Allt kommer att make sense. Mycket engelska ord. Allt kommer att make sense när det släpps. Jag tittar på min lista nu. Vi tar en kik på någonting som kallas för Lightning Rod. En sån här i verkligheten kommer ju att suga in blixtar när det väl åskar. Kan man få till någon åska? Weather Thunder. Ska se hur den funkar. Jag vet inte vad man har den här till. En lightning rod. Där kom den blixt in i den, va? Bara vänta in blixten här. Men det är som en åskledare. Kan det vara så att man kan leda in åskan typ om man vill ha en supercreeper tank kanske? Om man sätter en sån här ovanför... om man stänger in en creeper och så sätter man den ovanför och sen får man då blixten att slå ner i den. För att det har ju alltid varit svårt tidigare. Kan det vara så? Jag är smart i så fall, för det är jag som har kommit på det här tydligen. Okej, sen finns det någonting som heter Tinted Glass. Vilket är en ny glassort som man gjorde med ametysten, va? Eller? Nu plingar det min klocka. Ursäkta att det plingar, men jag antar att ni hör det. Det här är ganska cool glastyp. Den är mörk och liksom mer speciell. Man kan nog bygga riktigt coola baser med hjälp av allt det här. Ja, men jag gillar det här glaset. Det var snyggt. Vi tar en sista grej. Det är spyglass. Helt nytt verktyg. Men den här, vet jag, så kan man zooma in. Undrar man bara högklickar. Wow. För innan så har man ju varit tvungen att använda Optifine om man ska behöva zooma in. Men nu, kolla, nu kan man zooma in så här. Och jag vet inte om man kan justera den här. Inte med scrollen, för då scrollar man ju i hotbaren. Kanske bara så här då. Jäklar vad coolt, vad långt man kunde zooma. Kan man zooma liksom så långt som man ser mobs typ. De börjar försvinna snart. Eller får det. Du kan se hur långt som helst. Fan vad coolt. Tänk att man bygger varsitt utkikstorn. Och sen kan man liksom se när den andra spelaren går runt där i sitt torn. Så kan man zooma in så här. Bara, jag ser dig. Roligt. Nu läser jag här om koppan på Mojangs hemsida eller Minecraft.net där alla artiklar finns om vad som är nytt då. Då står det kopparblock. 9 stycken koppar ingots ger ett kopparblock såklart. Craft cut copper. Cut copper stairs and cut copper slabs. Så cut copper är den där till exempel. Och så kan man få olika trappor och slabs. Där. Det är ju vanliga grejer liksom. Så står det, copper ore can be found in ore blobs across overworld, similar to iron and coal. This is not the final generation for copper. Okej, så i den här versionen nu så kan man hitta koppar om man bara går runt. Precis som när man typ hittar järn så kan man hitta koppar. Nu gjorde inte jag det precis nu då, men så kan det gå. Det inte haspar på. Så det var ju bra att det är ungefär samma generation, generering som på järn. Och smält koppar... Or ger en koppar ingot, ja, precis. Sen står det här lightning rod. Nu ska vi läsa om den. The lightning rod is crafted from 3 copper ingots. Nice. Ska vi prova att göra det? Copper ingots. Tog jag 4. Behöver bara 3. Och så tar vi crafting table. Jag gissar på att man sätter dem som en liten stång. Så här. Fick en lightning rod. Och då står det om lightning rodden. Keep your builds safe. As long as the closest area around the lightning rod is fireproof. During thunderstorms, okay. Lightning rod will protect an area of 4x16 blocks around it from the sometimes devastating lightning strikes. Nu har jag bara varit med om det en gång i hela min Minecraft-karriär att något har brunnit upp på grund av oska. Och det var under ett dueldig gaming-avsnitt när det brann i biblioteket. Smällde ner, bibblan brinner tror jag avsnittet heter, något sånt där. Skitspännande, jag vet inte hur det gick till. Det är typ den enda gången som det har förstört för mig. Lightning rods give off a redstone signal when struck by lightning. Det är också bra att veta. Nice. Och här står det också om det här med kopparn. Så vi har ju vanlig koppar här. Och sen har vi de här olika typerna som det blir allt eftersom. Så man sätter ut ett block. Och sen tar det, vad står det här, 50-82 Minecraft-dagar
i laddade chunks. För att ett kopparblock ska oxidize, alltså försyrigas. Om det kommer in syre, den ska bli den. Och sen blir det dessa steg och dessa steg och så vidare. Eller efter den här blir det ju inget och så vidare. Vaxad koppar kommer inte att oxidisa. Det är bra att veta. Man kan vaxa varje steg i det här. Så vill man behålla det här steget, så kan man vaxa det här blocket. Mm. Det betyder då att den inte kommer ändras till nästa steg. Ja, precis. Det är bra att veta. Och Spyglass då. Pretend to be a sea captain or catch your neighbor in your act as they dye your sheep lime green. Ja, just det. Så man kan hålla koll på sina grannar så att de inte busar med en. Det är bra att veta det också. Spyglass is crafted from 2 copper ingots and 1 amethyst shard. Okej, okay, nice! Så med hjälp av den lilla sharden vi fick så kan vi då göra ett spyglass och koppar. Så vi lägger ihop så och så och så. Eller så kanske. Haha, titta. Så här är själva handtaget och sen är det glaset här uppe. Och då fick vi spyglass. Svinbra. Det här är så här en tidig in-game grej. Alltså tidig grej man kan göra i spelet. Eftersom man hittar koppar ganska enkelt kan jag gissa på. Lika enkelt som järn. Då kan man göra så här, sånt här. Och då är det ju skitlätt att hitta också. Till exempel nu så såg jag coola berg här borta. Så vi är nyfiken på att se hur, vad det var för någonting här. Bara, ett stort hål där borta. Jag bara, hå! Kan jag se? Aha, det är ett stort hål där borta. Ser man exakt att det är det. Sen kommer ju folk att göra snygga texture packs där också, känner jag. För det här ser lite B ut, tycker jag själv. Men ändå så ser man lite gläns där. Ja, det ser ganska bra ut faktiskt. Man ser ju i alla fall att det är ett sikte. Det är verkligen bra att det är svart på sidorna. Ja, det är bra. Okej, jag ångrar det jag sa. Det var snyggt. Det är bra. Skit! Jag läser nu också en speciell grej. Och det är att räls ska funka i vatten. Kan det stämma? Wow! Den nu funkar i vatten. Nej! Coolt! Kan jag åka upp också? Ja, inte här, för nu står han och inte på... Ja, titta! Ha! Fan, coolt! Men som sagt hörni, det här är bara den första lilla smygtitten vi får. Vi kommer få uppdateringar ganska ofta tror jag på det här. Med nya tweaks, nya, de kanske gör om texturerna, lägger till nya grejer överhuvudtaget. Men framförallt så ser jag fram emot uppdateringar som kommer när vi får upptäcka de här nya grottorna. Och de här träden med de här mystiska sakerna på. Jag vet inte om det var cobweb på dem. Så skulle man typ gräva ner i det trädet och hitta den här Lush Caves. Den fantastiska vackra grottan med vines och grejer. Det kommer bli coolt! Nya uppdateringen kommer att förändra ganska mycket av hur vi går i grottor. Precis på samma sätt som de har förändrat nu hur vi tar oss fram i Nether och Netherbiomen och allt det där. Tack för att ni har kikat på den här videon. Hoppas ni haft det kul och att det varit intressant. Vill ni testa snapshoten själva så finns det Java Edition. Det är bara att ta senaste experimentella version där så är det skitbra. Tack och gör korv med bröd! Hej då!